vi håller på att klä på oss här för att vi ska åka ut och rida. Alltså det är lite som en bucket list grej att jag ska rida med Carl Hedin, hästpojken. Och jag är lite rädd också för att jag har ju kanske ridit en gång i hela mitt liv. Men det kommer nog gå toppen.